Okay, you guys, so I'm doing the part two. So I did add a flashlight on the floor, and now let's see. Okay, om du är här. Let's see what the temperature. Ah, it did raise. Om du är här, kan du tända ficklampan som är där? Om du går nära den, då kommer ficklampan att tändas. I'm asking you to turn the flashlight on. Kan du tända ficklampan? Gå nära den. Eller bollen. Let's do like this. Eller höja temperaturen. Gör någonting. Visa att du är här. Kan du släcka den? Tack! Wow! Kan du tända den en gång till? Oh wow! I'm asking you to turn the light on once again. Kan du tända lampan en gång till? Om du går och rör vid lampan, då kommer det att tändas igen. Kom igen, visa att du kan göra det. Tänd ficklampan en gång till. That was so freaking cool. I'm asking you to turn the light on again. Tack! Thank you! Oh my goodness. Okej, okay, kan vi använda ficklampan som ja och nej svar? Om det är så, kan du tända ficklampan nu? Tänd ficklampan nu. I'm asking you if we can use that light as a yes and no answered questions to turn the light on now for me. Kan du tända ficklampan om du går med på att svara på ja och nej frågor? Använda ficklampan. Tänd den nu. Jag räknar till tre och då vill jag att du tänder den. En. Två. Tre. Oh shit. Tack! Oh my god. Tack! Wow, du är helt otrolig. Du är helt fantastisk. Okej. Då är min fråga. Är du en kvinna? Om du är en kvinna så tänd ficklampan nu. Jag räknar till tre. En. Två. Tre. Okej, en gång till. En. Två. Tre. Okej, så du är en kvinna. Är du en kvinna? Kan du tända ficklampan en gång till? Nu? Jag vet att det tar jättemycket kraft av dig att göra det. Och jag är jättetacksam över att du gör det du gör. Wow, look you guys. I mean, ah, shit. I'm sorry for my language. This is so freaking. Mamma, är det du som är här? Om det är du, mamma, kan du visa det? Kan du tända ficklampan eller röra vid någon annan av apparaterna? Jag räknar till tre. En. Två. Tack! Oh my god. Oh shit. Tack, mamma. Okay, so my mom have crossed over in June, and I asked if it was her, and it's her, I think. And I did dream of her. Oh my God, mamma, jag saknar dig. Saknar du mig? Om du saknar mig, kan du tända ficklampan? Wow, let's see if anything has happened with the EDI. Mamma, kan du höja temperaturen på den där apparaten som
där du ser en massa siffror. Kan du höja? Höj temperaturen, mamma. Det räcker om du går fram till den, då kommer den att känna av din energi, mamma. Så som du slår på ficklampan, alltså så som du rör vid ficklampan. Åh, oh, du. Look, oh my god. Shit. Oh wow. Tack. Oh wow. That's so freaking cool. And look at the eye. Oh wow. Okej. Mamma, kan du röra vid någon av de här andra apparaterna? Är du snäll? Kan du röra vid någon av de andra apparaterna? I'm asking her to touch the other machines. Jesus, this is... Oh, I don't know what to say. Mamma, har du det bra på andra sidan? Oh, look. Yeah, I asked her if she's okay on the other side. And she's saying yes. Oh shit, man. Wow. Tack, mamma. Jag är glad att höra det. Kan du röra vid någon av de här andra apparaterna? Om du går och rör vid antennen. Det finns antenn där. Om du rör vid någon av dem, då kommer de att sättas igång. Kan du sätta igång dem tillsammans med ficklampan? Jag är så glad att du sätter på ficklampan i alla fall, för det är inte enkelt. I'm so happy that I think it's my mom, I'm not sure. But that she's turning on the light, it's like crazy. Look, oh wow. Tack mamma! I didn't ask, yeah, I asked her to turn the machine on, the light on, but together with another device, but I don't think another device went off. Mamma, är du... Har du lugn? Har du frid? Är du okej nu? Jag vet att du var liksom rädd och så. Har du gått förbi alla olika svårigheter? Alla steg som man behöver gå igenom. Är du okej nu? Är du med pappa?